Välkomna! I det här avsnittet så ska vi kika på ett trading case där man kan handla då A och B-aktier mot varandra. Med mig har jag Eka Lundin, Trader. Och det vi ser bakom oss här är ju Handelsbanken, A och B-aktier under det ungefär senaste året. Och det händer ju emellanåt att de spretar isär lite och där kan det ju då uppstå lite affärsmöjligheter. Berätta lite, vad är det vi egentligen ser här? Men Det vi ser är ju då den stora gröna tjocka linjen är Handelsbanken B. Mm. Och den lite mindre blåa linjen är Handelsbanken A. Och det här ser man då den, eh, hur de har presterat mot varandra eh, senaste året. Då. Just det. Och det är ju samma företag, det är ju Handelsbanken båda två. Men A-aktien har ju i vissa fall inte hängt med samma tempo som B-aktien. Och då uppstår det ju en, en viss skillnad mellan dem. Ja. I det här fallet så är det ju B som inte har hängt med ner. Ah, det. Ja, ah, Okej. Okay. A är den eh, aktien som är mest omsättning. Just det. Mm. Men de har helt enkelt skiftat och vad är det vi ser i grafen under då? Ja, men Där ser vi då spreaden. Då. Handelsbanken B-A. minus A. Mm. Så ser en visuell eh, bevis på hur stor spreaden är. Just det. Mm. Prisskillnaden mellan de båda. Precis. Och eh, någonstans rimligt är ju Ofta när det uppstår en sån här prisskillnad, att det börjar röra sig tillbaka. Ja. Just för att det är samma bolag och du får ju ta del av lika mycket vinst i båda aktierna. Och det var ju precis vad som hände här under året. Vi hade en ganska liten prisskillnad på någon krona bara, till att det steg upp mot närmare nio kronor. Ja. Och vad är ett ganska vanligt trading-scenario i sådana här fall då? Det beror ju på lite vad det är för typ av aktier. Så att ja. göra en sån här jämförelse i sin terminal är ju väldigt viktigt. för Då kan man se hur den historiskt har mm. sett ut. Då. Men här till exempel så är det vanligt att det har varit 1-2 kronor både upp och ner. Men som det var tidigare här då, i mitten av mars ungefär var 9-8 kronor extremt. Ja. Och det är ju bra möjligheter. Just det. Mm. Och då vill man ju ligga lång i ena och sen så ligga kort i den andra. Ja. Och då har man ju lite olika alternativ när det kommer till kortprodukter. Antingen så kan man ju blanka en aktie mm. eller så kan man ju också köpa shortprodukter. Ja. Och då finns det ju, vi har ju ett erbjudande som heter Nordnet Markets där man kan investera i ett ISK shortprodukter över en längre tid. Och I ett sånt här fall så är det ju att det korrigerar ju inte sig under intradagshandel, utan det tog ju några veckor, en ja. månad till och med innan det korrigerar sig. Och vill man då handla i ett investeringssparkonto så går det ju inte att ligga med blankningsinnehav, utan då behöver man ha någon form av shortprodukt. Ja. Men det är lite intressant i alla fall. Och Sådana här prisskillnader uppstår ju lite emellanåt och kan vara bra att hålla lite utkik mm. om man vill vara aktiv i sin handel. Hoppas det här har gett dig en liten tanke i alla fall på ett typiskt trading case och då specifikt när det kommer till A och B aktier mot varandra. Tänk också på att det finns ingen sån här given regel eller sanning i när priset ska röra sig tillbaka till ett normalläge, Där ibland kan det ju ta lite längre tid. Jag tror att vi tackar för oss och sen så ses vi i nästa klipp. Tack!